Vi ska byta ämne. Det kanske passar bra då, eftersom fartvind brukar ge en kyleffekt. Det blir alltså kallare på huden när man cyklar än när man står still. Det vet vi allihopa. Ja, vi vet att det är så, men varför vet vi inte. Nej, men varför blir då istället en raket farligt het när den flyger jäkligt snabbt genom atmosfären? Ja, det vet vi också, men vi vet inte varför. Jo. Återigen, rymdfysikern Patrik Nordqvist däremot vet svaren på alla de här frågorna. Ja, det här känns ju lite aktuellt i och med att Nordkorea rustar och testar för att kunna skicka en raket med vapen, starka vapen på hela vägen till USA. Men det går väl inte? Eller hur är det med det där? Ja, som tur var så är det ju inte jätteenkelt att skicka en sån raket. Det är många problem, få upp fart och så här. Och ett av problemen är ju precis det ni nämnde. De blir väldigt, väldigt varma. För att de här ska gå väldigt fort genom rymden och få då en fartvind som kommer att värma dem extremt mycket. Men vad blir skillnaden där då mellan det kalla som sen blir varmt istället? Ja, jag tror vi får nysta från början här lite grann och tänka på vad menar man då med temperatur? Och temperatur, det är egentligen ett begrepp på hur fort luften rör sig. Här inne så studsar en massa luftpartiklar på oss. Och de rör sig ungefär 500 meter per sekund eller 1800 kilometer i timmen. Och krockar med oss. Och det tycker vi, ja men det är skönt. Det är ljummet. Ja. För att det är nämligen så att våran hud, när man träffar våran hud så skjuter det iväg partiklar med 500 meter per sekund. Så om jag håller handen här, boop, 500 meter per sekund in, 500 meter per sekund ut. Och det tycker vi, ja. Det känns varken varmt eller kallt. Nej. Men om vi istället går in i ett varmt rum, till exempel i en bastu. Mm. Då kanske ni har märkt det här att om man sitter i en bastu och så blåser man på handen. Då känns det riktigt jäkla varmt. Ja, det beror på om man blåser på sin egen hand eller någon annans hand. För det känns riktigt jäkla bra om man lyckas blåsa på någon annans hand. Ja, men det är ju för att du är så ondskefull och tycker att det är roligt. Men det har du verkligen rätt i. Om man blåser så blir det ju varmt. Det bränner ju. Och så börjar man tänka, men vänta nu. Här är det 100 grader. I mina lungor är det högst 40. Och så blåser jag med 40 grader och så blir det varmare. Mm. Och vad beror det på? Jo, i bastun där, då rör den sig mer än 500, vi kan säga 600 meter per sekund. Och när de då träffar handen så kyler handen ner luften. Och om man skulle titta på noggrant så de flesta partiklar som träffar handen har redan träffat handen och kylts ner. Så man har en tunn lufthinna runt med ljummen luft. Och om jag då blåser jag bort den här ljumna luften som är runt. Och då kommer, angriper då 100 grader i luften. Och så bränner till. Samma anledning varför du sitter still i ett varmt bad. Ja. Man sitter jäkligt still om det. Ja. Så fort du rör det så kommer du åt för att vattnet närmast kroppen har du kylt ner. Så att det är effekten. Men då kan vi komma in till fartvind. Ja. För det är egentligen motsvarande sak. Om du är ute, vill säga att det är minus 20. Ja. Då kommer det istället finnas långsamma partiklar som träffar huden, värmer upp dem. Så då kommer de snabbaste, varmaste att ligga som ett tunt lager runt huden. Men om du då blåser någon i ansiktet, eller ändå lättare, om du springer och får fartvinden att blåsa bort den. Ja. Så blåser den bort den här varma luften och så angriper då kyleffekten, det är därför de pratar om kyleffekt. Precis. När det är vinter och det blåser. När vinden blåser, då blåser den bort all varm luft som du värmer upp nära huden. Mm. Och då angriper den kalla. Så därför ska man tycka, åka fort, ju fortare du åker, ju kallare blir det. Ja, tills en viss gräns har jag förstått. Ja, och vad hamnar om man är då? Riktigt, riktigt lurig så kan man fundera ut vad det är. Det är ju nämligen så att, tänk, ja, nu räknar jag inte ni ska vara, ja, jag tänkte jag skulle det kanske är någon framme i soffan. Ja. Tänk om det vore jättekallt här, och så kommer jag med en sjukt jäkla fart in. Den här partikeln står nästan still. Handen dunkar in i den. Men om handen rör sig mer än 500 meter per sekund så kommer den här partikeln åka in i handen med mer än 500 meter. Mm. Och det är ju ljummet. Eller till och med varmt. Om man åker fortare, säg 600, då blir det bastuvärme. Även om de här partiklarna i princip står still. Ja. Och man får alltså en ökad fart relativt partikel. Men vänta, då måste jag fråga. Ett flygplan flyger ungefär 1000 km i timmen. Precis. Då måste jag tänka nu, om jag tänker rätt. Är det då så att i den luften som omger flygplanet när det flyger fram så är det då... Det kanske är minus 40 eller någonting. Egentligen. Ja. Men då är det varmt. Men tack vare att du får en extra fart på grund av att du dunkar in i dem så blir det ungefär ljummet. Så att om man skulle stoppa ut handen när det är minus 40 och det åker 1000 km i timmen, det skulle blåsa ut på 1000, men ljummet skulle det vara. Så att det skulle man det. Inte förfrysa handen då? Nej, det skulle vara bra temperatur. Dumt att prova. Men jag är absolut jättedumt. Men det är då tar vi det ytterligare ett steg. Mm.
de här raketerna, de går jäkligt mycket fortare än de här, då kanske vi pratar flera tusen meter. Ja. Och då börjar vi komma upp i temperaturer på flera tusen grader. Alltså, farten på de här partiklarna kommer att motsvara en temperatur på flera tusen grader. Och det är alltså väldigt svårt att isolera. Och en riktigt, riktigt hög temperatur i princip hastighet är omöjlig att ha. Inte bara för att det är jobbigt att ta sig igenom luften. Men då har jag en fråga. Ja. Om man åker en raket. Jag ska till månen och jag åker en raket. Hur snabbt går raketen? Ja, de ökar ju, och man vill ju, så fort man kommer utanför atmosfären vill man få upp en hög fart. Och då kommer man kanske upp i 8-9 tusen meter per sekund. Men alltså, varför imploderar inte de av värmeslag? Dels är det att när man kommer högre upp så är det tunnare luft, och då blir inte värmeeffekten lika stor om man kommer högt upp. Men du skulle inte kunna köra den höga hastigheten från början. Raketerna går ganska sakta i början, och den höga farten får de först när det blir tunnare luft. Får jag avbryta i raketsnacket? Jag vet det, men jag ser att det kokar mjölk här borta. Finns det en anledning till det, eller? Ja, det är nästa fråga vi ska fråga. Vi vet mjölk, nu kommer du se vad som händer just nu. Ja. Mjölken kokar över på ett väldigt... Så att man tittar bort några sekunder så kokar mjölken över. Ja. Och varför gör den det? Ska vi rädda den så att vi slipper lukten kanske? Jo, det är nämligen så här att vatten, när man värmer vatten så bildas det bubblor. Och varför gör det då det? Jo, det är egentligen två anledningar. Dels när man värmer upp vatten till över 100 grader så omvandlas vatten till vattenånga. Mm. Och vattenånga är ungefär 800 gånger större. Så om du tar en liten vattendroppe som du värmer upp till 100 grader så blir den som 800 gånger större bubbla som flyger upp. Mm. Men sen är det en annan sak också. Att i det kalla... Jag försökte rädda det. I det kalla vattnet så finns också en massa luft intryckt. Mm. Och den luften kan bara finnas i kallt vatten. Och det ser ni till exempel om du ställer ett glas på bordet som värms upp, så ser man hur det börjar bildas bubblor i den. Det är för att luften inte kan ha. Så att när man kokar vatten så bildas det två typer av bubblor. Både luft och vattenånga som flyger ut. Men det skillnaden mellan den där vattnet och den här, det är att de här bubblorna, de behöver någonting att växa på. Och de växer då på kanten på kastrullen. Så att alla bubblor som bildas i vatten, de bildas ju botten mest och lite på kanterna. Mm. För de behöver någonting att gro på. Men när vi kommer till mjölken så har vi ett helt annat läge. För i mjölken finns det fettpartiklar. En massa små fettpartiklar. Ah. Och de är tillräckligt stora för att luftbubblorna ska kunna få en lite fäste. Så då bildas det, istället för några stora där, så bildas det miljoner och åter miljoner mikroskopiska små luftpartiklar, eller vattenångepartiklar då, runt varje fettpartikel. Och de växer då över hela samtidigt. Och när vi kommer upp på 100 grader, då bara, shup, blir partiklarna 800 gånger större. Och så, bara, shup, så flyger ut. Det är därför de alltid, mjölken alltid kokar över. Det kan koka alltså i hela vätskan istället för bara på kanten. Men du, nu undrar jag, för nu har du med dig någonting annat. En kolaflaska. En verklig YouTube-klassiker som man har sett förut. Aha. Här har vi nu en kolsyrad läskedryck, och det är väldigt viktigt också att den är sockerfri. Ja. Här har vi lite godis med oerhört ojämn yta. Och på de här så kan verkligen kolsyran som finns i den här... Så vi går vidare på det där nu med att klättra, eller? Istället för fettpartiklar som de växer på här, stoppar jag nu i två superfettpartiklar som finns hur mycket plats som helst för den här gasen att komma loss på. Och ska jag släppa ner dem? Jag tror det. Så ser vi vad som händer. Då kommer de här... Då kommer... Man tror att det är en kemisk reaktion som händer. Men i själva verket så är det bara den gas som man har tryckt ner den här. Den får då grepp på de här partiklarna, och så bildas det bubblor. Och så blir det en ny plats, och så ny bubbla, ny bubbla, ny bubbla, ny bubbla. Och tack vare att vi har bort det här sockerfria, så tar vi bort ytspänningen. Och då kan de tränga sig ner i alla... Så att samma test fast med en socker, inte sockerfri, det hade inte alls funkat? Nej, du får lite pjös bara. Det blir lite grann, men den kommer inte alls ner i alla. Så att man ska ha socker på de här, för då blir de ojämna. Och man ska inte socker här för att få bort ytspänningen. Kasta igen till då. Fast nu tror jag att vi har blivit av. Vi kan ju prova. Det kanske inte funkar. Vi får ha det här som avslutningsbild, och så tackar vi Patrik för idag. Vi ses nästa vecka, då är det viktiga saker. Nu är det slut med kolsyran här, så det blir lite mer. Ja, då är det helt andra saker. Då är det Nobelpriset som börjar vara dags på. Just det. Just det. Det kommer vi
aldrig vara i närheten av. Du och jag? Ja. Nej, inte ens om vi slår våra kloka huvuden ihop. Ja, du kan, men vi kan inte.